Grön i fyra vänster minus öppnar och nyper i kort fem höger 40 tre vänster i kort fem höger tre vänster minus nyper två i två höger minus minus med grön och domt till grön 80 kort fem höger minus i två vänster nyper minus över grön. Nyper minus över krön av 40 och sen två höger minus clean exit. Två höger minus clean exit. 80. Kort fem höger minus 20 och tre vänster minus 60. Två vänster plus över krön och don't. Till fyra höger halv lång. Nyper två plus. Nyper två plus över krön av 10 och sen två vänster minus 40. Litet krön. 40, grön 10, 3 höger minus halv lång, 40, kort 5 vänster 60, kort 3 vänster minus över krön 40, kort 3 höger 20 och 2 höger minus minus och domt 100. Håll vänster över lyft 5 och 2 höger minus minus, nyper över krön till 2 vänster minus i öppen vänster 1, i öppen vänster 1. Till tre höger minus 20 och tre vänster över lyft och nyper. Fyra höger 150. Fyra vänster över krön 30. Tre höger minus nyper i två vänster 10 och kort tre höger minus 40. Fyra vänster minus nyper något i tre höger minus nyper 60. Kort fyra höger minus i tre vänster minus öppnar. Kort fyra. Tre vänster minus här öppnar och nyper två. I två höger plus öppnar 40. Fem vänster 20. Kort fem höger 20 och tre vänster minus och nyper clean exit. I tre höger öppnar och nyper minus lucka. Fyra vänster i kort fem höger minus litet krön. Kort 6 vänster, nyper 3 plus över litet krön i 4 höger. I 4 vänster minus 40. 3 vänster, öppnar över krön och nyper 2 plus. Och kort 4 höger, 40. 4 vänster minus, lyft och domt, 20. 2 höger, smal exit. 40. 2 höger minus minus, clean exit. 40. 2 höger plus, 150. 4 vänster över litet krön och domt, 100. 3 vänster, 100. Lyft, 40. 5 vänster plus, 250. Och break. 2 vänster minus och domt. Exit smalt och domt. I 3 höger, öppnar. Öppnar och nyper något. 80. Två höger minus. Minus och smal exit. 20. Två vänster minus över krön. Och don't. I kort fyra höger. Över krön. 40. Fyra vänster över krön. I kort fem höger. Fyra vänster plus över krön. 60. Krön 40. Fem vänster över litet krön. 100. Fyra vänster nyper smal exit. 20 och tre höger. 3 vänster plus 40. Kort 4 höger plus i kort 5 vänster don't. Till krön 150. Krön 40 och lite lyft 10 och 3 höger minus 80. Kort 5 höger i kort 5 vänster nyper 3 minus efter krön i 2 höger minus. I 2 höger minus öppnar. I kort 5 vänster 40. 3 vänster 40. 4 höger nyper över krön 80. Kort 5 höger 80. 4 höger i lucka. I 3 vänster plus över krön lucka 60. 3 vänster plus över krön 20. 3 höger. I kort 4 vänster don't.
kort fyra vänster Donta. I två höger minus minus över krön. 80. Två vänster plus 60. Två vänster plus 60. Tre vänster stenytter och exit. Tre höger över krön. 40. Fyra höger nyper minus över litet lyft. I fyra vänster minus 40. Krön håll något höger 30. Tre vänster minus över krön. 30. Tre vänster till två höger minus minus över krön och nyper något. 40. Kort fyra vänster plus i fyra höger minus nyper i två vänster i kort tre höger. Och två vänster plus i två höger nyper över krön. 40. Och kort fyra höger i två vänster halv lång nyper något. Fyra höger och två vänster halv lång nyper något. 10 så tre höger. 10. Tre höger då. Efter tre vänster minus i kort fem höger över krön. I kort fyra vänster 40. Och ett höger i vägskäl. Fyra vänster 40, ett höger i vägskäl. Kan du slå på rutan? Ja. 80 efter den. Fyra höger 200. Och sen har den extra lång, fem vänster över krön. Alltså över 100. Och sen nyper han 4 minus i fyra höger. Nyper här då, 4 minus i fyra höger 60. Fyra höger plus halv lång till fyra vänster nyper 80. Kort fem höger öppnar 60. Fyra höger över krön nyper 80. Fyra vänster plus nyper något i tre höger 40. Kort fyra höger plus till kort fem vänster över krön 100. Fem höger plus över krön 40. Fyra vänster minus 100. Fyra vänster minus nyper 200. Och break. Tre höger plus över krön 100. Fem höger minus 40. Kort fyra vänster plus i fem höger minus 30. Fyra vänster 80. Tre höger plus 80. Kort fem vänster över krön 100. Tre vänster plus öppnar över krön 80. Tre höger minus i vägskäl 40. Fyra höger minus 40. Kort fyra vänster plus i fyra höger minus över krön 60. Fyra höger minus över krön 40. Break. Kort fem höger 40. Om något vänster lyft vid lada 10. Och litet krön 2 vänster 40. Kort 5 höger över krön 60. Kort 6 höger 60. 4 vänster plus över krön 100. Kort 5 höger minus över krön 30. Och 2 höger 40. Kort 5 höger 80. 3 vänster plus över lyft och smalt i kort 5 höger. I 3 vänster plus över krön 20 och 3 höger minus. I 2 vänster minus don't. Öppnar över krön 80. 4 vänster plus i kort 5 höger. Nyper något över krön 80. 3 höger plus. Kort 5 vänster. Kort 5 höger plus öppnar ett stort lyft 40. Och kort 5 höger över krön 30. 3 höger plus. Krön i två vänster, tre höger plus krön i två vänster 60. Kort fem höger över litet krön, nyper fyra. Och nyper tre över krön och clean exit. I tre vänster minus över krön 40. Fyra höger minus över stort lyft, ner 60 och två vänster. Två vänster. Kort fem höger 40. Lyft 80. Kort fem vänster 100. Kort fem fyra höger plus 80. Fem vänster minus 80.
Och krönbrejk 42 höger. 2 höger. 60. Kort 5 vänster, 40. 4 vänster plus. I kort 6 höger, 100. Krön 30 och krön 20, 4 vänster minus. I 5 höger över krön till krön 20 och 3 vänster plus. Krön 20 till krön 20 och 3 vänster plus. I 3 höger plus. I 4 vänster öppnar över krön. I kort 5 höger 40, varning. Kort 4 vänster i 3 höger minus över krön. Och 3 vänster 80. 3 vänster 80. Krön 40, 3 höger minus långt och nyper 2 plus smalt. 40. 2 vänster plus öppnar över litet krön. 30. 2 höger över krön. 30. 3 höger plus öppnar och nyper 2 minus och smal exit. I 2 vänster minus. Öppnar över krön. 150. Kort 5 höger minus 40 och 2 vänster plus över lyft. 40. 3 höger minus över stort krön och nyper. Nyper då, 80. Kort 6 vänster, 40. Krön 80. Kort 4 vänster plus över krön. Break. Kort 5 höger över litet krön. 20. Lyft i 3 höger minus och smal exit. Har det här framme. 3 höger minus smal exit, 40. Och så 2 höger halvlång. Nyper minus. 3 vänster här, öppnar 100. Och sen 3 vänster 100. 3 vänster nyper mål. I 3 höger plus. I 2 vänster. I 2 vänster.